Seger i första matchen i Svenska Cupen. Din första match här på den här arenan. Hur var det att spela där ute? Nej, det var väldigt gøy. Fint att få en seger i första kampen också. Så jag ser fram till fortsättelsen. Nu har du träffat AIK-fansen på hemmaplan ordentligt första gången också. Hur var det? Nej, det var väldigt bra. Jag känner vad de har pratat om för och det är solida. Vad tycker du om ert spel? Nej, kanske inte den bästa kampen, men fortsatt ganska solid. Jag slipper inte till mycket chanser och för att vi har kontroll. Så jag tror det kommer bara att bli bättre och bättre. Och för egen del, hur kändes det där ute? Nej, det känns bra. Det är deilig att vara igång och spela en officiell kamp. Så nej, jag ser verkligen fram till fortsättelsen. Och framåt, det offensiva spelet. Vad tycker du hur ni presterade där idag? Nej, det var lite upp och ner. Någon bra angrepp och så är det lite ovant med gräset och lite sånt ting, så det tar lite tid, men jag tror det kommer att lösa sig och bli bra. Hur är den omställningen? Ni var nere i Dubai och tränade på gräs och nu så är det här konstgräset här på arenan. Hur är den omställningen för kroppen och så? Nej, det känns okej. Okay. Det går lite snabbare här, snabbare. Så det är ju självklart lite annorlunda. Men jag följde på träningen och sånt, så blev det bättre och bättre. Och det såg okej ut i kampen också, så nej, jag tror det kommer att bli bra. Du börjar svenska till lite ord här också, hör vi. Börjar du känna dig hemma här, eller hur är det? Ja, alltså, man märker att någon känner lite mindre norsk än andra, så man måste ju pröva lite. Men ja, det är fina folk här, så det känns bra.